Ja, tack för förtroendet att få predika. Jag är ju ingen teolog, men jag har levt länge. Det kan bli sista gången. Ja, men jag har gått med Jesus i över 50 år, så lite har ju hänt. Jag har gått och tuggat på det här jag ska prata om idag hela sommaren. Och jag kände att nu ska jag försöka dela mina tankar. Jag vill grunda min predikan på tre bibelställen. Och jag vill börja med Joels bok i Gamla testamentet. Joel 2. Vers 28, 29 och 32. Då står det så här. Och det ska ske därefter att jag utgjuter min ande över allt kött. Era söner och era döttrar ska profetera. Era gamla ska ha drömmar och era unga ska se syner. Jag över tjänar och tjänarinnor ska jag i de dagarna utgjuta min ande. Och 32. Och det ska ske att var en som åkallar Herrens namn ska bli frälst. Apostlagärningarna. Första kapitlet och 8:e versen. Men när den helige ande kommer över er ska ni få kraft och bli mina vittnen i Jerusalem, i hela Judeen och Samarien och ända till jordens yttersta gräns. Sen förflyttar jag fram till första Timotejbrevet, andra kapitlet och de 4 första verserna. Första Timoteus 2:1-4. Först av allt uppmanar jag till bön, åkallan, förbön och tacksägelse för alla människor. För kungar och alla i ledande ställning, så att vi kan leva ett lugnt och stilla liv. På alla sätt gudfruktigt och värdigt. Detta är gott och rätt inför Gud, vår frälsare, som vill att alla människor ska bli frälsta och komma till insikt om sanningen. I de här texterna så ser vi ju hur Gud lägger hela sitt hjärta bakom att alla ska få höra om honom. Alla ska kunna ta ställning. Alla ska kunna få bli frälsta, få ett bra liv och komma till himlen. Så kommer det ju inte bli. För många vill ju inte det. Många har inte hört det här. Men Gud kämpar för att det ska ske. Och han har använt olika sätt för att komma till tals med oss människor. Genom århundraden har han använt människor som han har smort med kraft. Som har berättat om honom, som har stått för honom, som har dött för honom. Ett av hans effektivaste vapen, om man ska kalla det för det, i den här kampen om människosjälar. Det är något vi kallar väckelse. Väckelse pratar vi om. Vi ber om det, vi läser om det. Men vad är det? Om man tittar på det i ordets rätta bemärkelse betyder det bokstavligen komma tillbaka till livet. Det låter fint tycker jag. Wikipedia beskriver väckelse så här. Det är en period av ökad religiös aktivitet som kan beröra en plats, en stad eller ett helt land. Fint. Jag säger så här att väckelse är den när Guds ande på ett mäktigt sätt fyller en plats med sin tillvaro. Med sin närvaro. Och det påverkar hela livet. Vi som har varit med länge, vi kanske kan få sätta ord på ungefär vad väckelse är. Men har man varit med, blivit ny i tron och inte har hört det så mycket så är det svårt att förstå det. Men plötsligt så växer en andlig hunger bland människor. Och de börjar söka Gud. Den första väckelsen vi kan läsa om i Bibeln, det var ungefär år 33. I Jerusalem. Vi läser om det i Apostelgärningarna 2. 3000 pers blev frälst första dagen. Och sen bara fortsatte det. Det blir förföljelse mot de kristna. Myndigheterna börjar jaga dem ut över världen. Och i den då kända världen så sprids de ut och pratar om Jesus. Detta höll på i ungefär 300 år. Sen var det någon som kom på det här att man kan bygga en kyrka och krypa in i. Då avstannade väckelsen. Vad lär vi oss av det? Sen dess har det hänt igen och igen och igen på olika platser på jorden. Och 1700-1800-talet var det ju väldigt mycket olika väckelser. Där Gud reste upp personer som bara led ut sitt liv för Jesus. Och många, många människor kom till tro.
Open Door, en organisation som har koll på kristenheten i världen, säger att den största väckelsen just nu finns i muslimska världen. Om vi bara tar Iran så får de numera stänga moské efter moské för det kommer ingen folk. De har tröttnat på det här lagiska och har hittat Jesus. Och det här är ju helt fantastiskt. De här människorna får då gömma sig för att inte bli fängslade eller avrättade. De lever undercover, men de är frälsta. De ber till Jesus. Den största väckelsen som har påverkat vår värld mest, det var väl den på Azusa Street 1904. När Guds ande föll över en liten kyrka där. Och spred sig sen över hela världen och även till vårt land. Det väckelsen startade och vi är väl, har väl våra rötter där någonstans. Men när Guds ande sänker sig ner över en stad eller en plats så påverkas ju allt. Det berättas om att på Azusa Street i den kyrkan där såg människor eldflammor ur taket och de ringde brandkåren gång på gång att det brinner. Men det var ingen fysisk eld, det var den heliga ande. Det berättas också att de barnen som fanns i den församlingen när de fick de här vanliga barnsjukdomarna påssjuka, mässlingen och vad man nu får som barn så var de sjuka en eller två dagar sen blev man frisk istället för att vara sjuka två veckor. Det påverkade hela livet. Och det är fantastiskt hur det kan göra det. Det finns berättelser från Sydamerika där väckelsen har dragit fram att alla brottslighet försvinner och polisen blir arbetslös. Det är ett drömscenario. Vad säger du, Berno? Vi i den här församlingen, vi har bett om väckelse i alla år. Och det finns en längtan efter att få se fler människor komma till tro. Vi vill se församlingen växa. Det har kommit många de senaste tiden. Det tycker jag är fantastiskt. Vi tackar Gud för alla nya människor. Det är liksom ett lyft för oss gamla kristna att få se nya människor i gemenskap. Det kommer in nytt blod. Wow, vi behöver det. Men de senaste åren har vi också fått höra att Gud har kallat sina profeter att profetera om att han vill ge oss en väckelse i Sverige. Han vill rädda vårt land. Han har hört alla våra böner. Han vill göra något. Jag tror att det här kommer att ske. Jag tycker vi fick en liten försmak av det här i tältet på Elmia somras. Jag vet inte om ni var där. Det välde fram människor till förbön i eftermötena. Och vi fick be till Gud för kanske 70 personer som blev frälsta. Det känns jättegott i mitt hjärta. Men vill vi ha mer av det här? Vad kostar det då? Är vi beredda att betala? För det har ett pris. Det har det. Om vi tittar på första veckan sen på år i Jerusalem då, 33. Jesus hade 10 dagar tidigare blivit upptagen till himlen. Lärjungarna gick tillbaka till Jerusalem. De stängde in sig på övre salen. Och efter 10 dagar så kom elden, kraften. Men vad gjorde de? De bad. I USA i början på 1900-talet så var det ett väldigt segregerat land. Man fick inte ha gudstjänster tillsammans hur som helst utan det fanns svarta kyrkor, vita kyrkor, det fanns kyrkor för spansktalande och med mera. Och indianerna hade sina kyrkor. På Azusa Street där hade man gemenskap över alla gränser. Det var en svart pastor, det var vita där, det var mexikaner där. De var enade i bön inför Gud. De längtade efter att det skulle hända något. Det hände något. Enhet. Hemma i min församling i Oskarshamn, där jag kommer ifrån, var det en vecka sedan 1915. Då startade församlingen. 1950 kom det en ny väckelse då många blev frälsta, bland annat min pappa. På 70-talet var det dags igen. Då fick jag vara med. Vad hade man då gjort mellan alla dessa årtal? Man hade bett. Jag minns min gamla farfar Efraim. Han var 80 år. Han låg på knä vid en bänk i missionshuset. Och ropade till Gud om människors frälsning. Han hade sån nöd. Vi behöver nöd. Det är verkligen illa i Sverige idag om man ser ut över landet. Vi har det bra.
Men överallt så ökar våldet. Man tittar på nyheterna, det är skjutningar varje natt. Det sprängs dörrar och det förstörs liv. Och nyheterna är destruktiva att lyssna på snart. Det är bara negativt. Vet du, jag tror inte det räcker med att vi förfinar lagarna och anställer fler poliser. Jag tror att Gud måste gripa in. Han har gjort det förr. I förra sekelskiftet så var Sverige ett fattigt, nedsupet land. Och historiker säger det att det var arbetarrörelsen och speciellt väckelserörelsen som räddade Sverige. Som gör att vi har det så bra som vi har det idag. Han vill göra det igen. Är vi beredda på det? För vi som kristna, vi har ju då haft sista decennierna har vi haft det väldigt bra. Materialismen liksom har, vi får det bättre och bättre ställt och vi har det så bra. Vi äger så mycket, vi njuter av livet och det är en välsignelse. Vi ska tacka Gud för det. Men det finns en risk att vi slumrar in som kristna, att vår eld slocknar lite. Det blir så, vi har det så bekvämt så att vi behöver ju inte egentligen det här andra. Min pappa som var en brinnande för Jesus, han sa att Sverige behöver orostider. Det vill vi ju inte ha. Men han såg det här, han såg över det. Då söker människor sig till Jesus. Välfärden är den sämsta grogrunden för evangeliet. Men nu är det andra tider. Och jag tror att Gud är på färde. Han vill ha vår uppmärksamhet. Han behöver oss vid fronten. Han vill rädda Sverige igen. Är vi på? Är vi beredda? Hur vet du, då blir det krig. Krig i andevärlden. Och när kriget kommer, då måste man vara beredd. Annars kan det gå illa. Jag är lite annorlunda kanske, men jag har läst en sån tjock bok om Stalin i sommar. Låter det spännande? Ja, bra, det finns några som är på här. Jag är väldigt intresserad av hur huvudet funkar på såna gubbar. Och hur politiken i Ryssland formades under 1900-talet. För det vi lär oss hur andra funkar. Stalin, han ingick en pakt med Hitler den 23 augusti 1939. Om att de skulle inte anfalla varandra om det blev krig. Men de skulle dela på Polen. I september 1939 så anföll Tyskland Polen söderifrån. Och Ryssland anföll österifrån. Och de tog ju Polen då. Men en tid senare så anföll Hitler Ryssland. Och Stalin som litade på Hitler, han trodde inte på alla rykten som hördes om att nu gick det tyska soldater över gränsen. Han sa till sina spioner att de var värdelösa. Han avskedade dem. Han trodde inte för han litade på Hitler. Sent om sidor fattade han att det här är ju sant. Hitler kommer att försöka ta Ryssland och vi som har ett avtal. Så han lyckades till sist få fram soldater som kunde beskydda Ryssland mot nazisterna. Och det var ju sista dagarna på att säga. De stod utanför Moskva när han fick fram sin armé. Han höll på att förlora kriget. Men om inte de här vintrarna 1942 hade blivit så fruktansvärt kalla så hade det inte gått. Men den tyska armén var inte förberedd för vintern. De hade sommaruniformer. Så man räknade med att kanske 1 miljon soldater frös ihjäl. Det räddade Ryssland. Men han var inte beredd på att det skulle bli krig. Hade tyskarna tagit Ryssland hade Europa sett annorlunda ut idag. Sverige har också sett annorlunda ut. Gud har sagt till sina profeter att ta med en väckelse till Sverige. Den vill vi ha. Jag vill ha den. Men vi måste vara medvetna om att då blir det krig i andevärlden. Det låter så fantastiskt liksom att nu kommer väckelsen, nu blir det bara fantastiskt uppåt och framåt. Men det har ett pris. Vi måste betala det. Och jag vill att vi ska vara medvetna om det. Att jag också ska vara medveten om det. För han vill använda sin församling. Det är vi som är hans verktyg. Inte speciellt pingstförsamlingen. Eller missionsförsamlingen.
eller någon annan församling, utan sin församling. Den som är redo. Den som kämpar för enhet. Den som ber. Den som har nöd. Den kan han använda. Paulus säger i brevet till församlingen i Efesus att det här är inte ett vanligt krig. Det är ett krig i andvärlden. I Efesierbrevet 6 och 12 står det så här. Vi kämpar inte mot kött och blod, utan mot förstarna, mot makterna, mot världshärskarna här i mörkret, mot ondskans andemakter i himlarymderna. Gud vill ha oss på barrikaderna. Han vill rädda själarna. Om vi går in i den här striden så vill han också beskydda oss. Och därför har han utarbetat en fantastisk vapenrustning som ska skydda oss. Det läser vi om och vi fortsätter på läsa vers i Efesierbrevet 6, 13-18. Den har vi, kan vi utan till, men vi tar den då. Så jag säger Gud, ta på er hela Guds vapenrustning så att ni kan stå emot på den onda dagen och stå upprätta när ni fullgjort allt. Stå alltså fasta med sanningen som bälte runt höfterna och klädde rättfärdighetens pansar. Bär som skor på era fötter den beredskap som fridens evangelium ger. Ta dessutom trons sköld. För den kan ni skicka det, kan ni släcka den onders alla brinnande pilar. Ta emot frälsningens hjälm och andens svärd som är Guds ord. Gör detta under ständig bön och åkallan. Be alltid i anden. Var därför vakna och håll ut i bön för de heliga. Det här är en bild av en rustning som romerska soldaterna hade på Jesu tid. Och på den tiden var ju de arméerna helt överlägsna andra arméer. Den här rustningen var väldigt genomtänkt och praktisk. Och den var väldigt lätt. Det var mycket lättare än andra att bära. Vi måste ha utrustningen för att kunna gå in i kampen. Vi måste ta på oss de här kläderna som Gud pratar om. Är vi beredda på att göra det? Jag har mina föräldrar som föredömen. För när väckelsen slog ner över vår bygd på 70-talet så engagerade de hela sina liv i det här. De gick all in. Allt annat blev oviktigt. När utslagna människor kom till tro så behövdes de ta om hand. Och när jag var tonåring så bodde en ung man i en husvagn bredvid vårt hus i flera år. För han måste komma bort från sin miljö. Jag minns en julafton när mina föräldrar bjudit in flera av de nyfrälsta att vi skulle fira jul tillsammans. För oss barn var det lite konstigt. Det var en massa främmande människor att fira jul med oss. Och satte de julgranen. Men det var okej. Och det präglade oss. En väckelse påverkar hela livet. Om vi vill. Om vi vill vara med. Frågan är då, vad är viktigt? Och frågan från Gud idag är, vill du vara med? Han vill ge Sverige en väckelse. Är jag förberedd? Är du förberedd? Det handlar ju om helöverlåtelse. Det Gud kommer först och det andra kommer sen. Då kan Gud använda oss. Om några veckor eller senare höst kommer vi ha en bönekampanj som vi brukar ha på hösten. Tänk om vi alla här inne skulle prioritera den i höst. Kom hit och be om förening, om att bli förenade, om överlåtelse och enhet och väckelse. Jag är övertygad om att det skulle förändra atmosfären i hela Huskvarna. Och inte minst i mitt liv och i ditt liv. Amen. Jag tackar dig Jesus för att du älskar oss så mycket. Så du gör allt du kan för att vi ska få tag i dig, Herre. Tack för väckelsen som ska komma i vårt land, vår bygd, vår stad, Herre. Herre, vi tror på dina profeter. Vi vill se dig, Herre. Gör oss klara, Herre. Förbered oss. Gör det viktigt för oss, Jesus. Fyll oss med nöd för människor. Låt oss få stå vid din sida, Herre, överlåten. Tack att du är här idag, Jesus. Tack att du rör i våra hjärtan, Herre. Tack, Herre, för att du är vår älskade far, beskyddare. Amen.